Shalom shalom بيتسبب إخبار أملاخ كم يتصنعكم Shalom Guds församling, Guds frid vare med er. أنا حاكم صلاح الدين مسحونا قال سيمينا مزينا لنا. Det är er broder Saladin med er broder Sam. إذا نقول كابسي أرجي International Church Studio دفنو زبالة سكال ندبالة سماعة زبال programmi. Det här är programmet som är det bästa ordet för den bästa dagen som sänds från CRG International Church Studio. ስለዚህ ለምድማ ለዚህ ማዓልት ዝሆን ህይወት ቃል حبيرنا አንሪና Och idag ska vi få ta del av det levande ordet tillsammans. ለምንሪየ ቃል نحنا ብርሃኒና ድብል Och dagens ord är vi är ljus. መጽሐፍ ቅዱስ ዮሐንስ 8:12 Johannes evangeliet kapitel 8 vers 12. شرع يسوس أنا برهان عالمي اتزسعبني برهان هيوت كركب منبر أبتسلمات أي كخيدن إيلو كم بحدش تزاربو Jesus talade till dem igen och sade: Jag är världens ljus. Den som följer mig ska inte vandra i mörkret utan ha livets ljus. واو ريخوم مصحف قدوس لبرهان كزار كله برهان كابتا حدا مصحف قدوس دقلصلنا نناي أملاخ هيوت. Ser ni, när Guds ord förklarar för oss vad ljuset betyder, det är en av sorts av Guds liv. لما دمان ناي ديابلوس هيوت. Och mörkret förklarar den djävulens liv. سلازي يسوس أنا برهان إلو. Och Jesus sa: Jag är ljuset. ناي عالم برهان إلو. Jag är världens ljus, sa han. تزقرم قنا بزتطوع يبلن. Men det som är förunderligt, han stannade inte bara här. اتوم دخطولني اتوم دقبولني اتوم دامنو نخا مالوتي. Men han sa också: de som tror på mig, de som litar på mig, de som följer mig. نسوم دما ناي برهان هيوت كرخو يميلو. Och de ska också få ljuset. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ ንስኩም ጸልማት ኒርኩም ይኹም ሕጂ ግን ብርሃን ይኹም ይብለና Och det är därför Guds ord säger till oss: ni var i mörkret men nu är ni ljuset. ሪኹም ናብ ጎይታ ምስ መጻና ኣብ ጎይታ ዘላናቱ ህይወት ንዓይና ተቀቢልናያ Så när vi kommer till Herren, det livet som finns i honom, det är det vi har tagit emot. ስለዚህ ምስኡ ሓደ ዓይነት ህይወት ይደለና Så med honom har vi samma sorts liv. ስለዚህ ከምታ ኣቦይ ንዓይ ዝለኣኸና ኣነ ድማ ንዓኹም ልእኸኩም ኣለኹ ኢሉና Och det är därför han sa: så som Fadern har sänt mig, så sänder jag er också. ምክንያቱ ሓደ ዓይነት ህይወት ይደለና Och det är för att vi har samma sorts liv. ኢየሱስ ብርሃን ስለዝነበረ ኣብ ዝኾነ ሁሉ ስፍራ መፍትሒ ነይሩ Så eftersom Jesus var ljuset, vart än han gick så var han lösningen. ምክንያቱ ጸልማት ኣብ ዝኣሰሮም ሰባት ኢየሱስ ምስ መጸ ኩሉ ጉዳይ ይፍታሕሎም ነይሩ Och det är för att när han gick till ett område och där folket var fångna och mörkret, så släpptes det. ጭንቀት ኣብ ዘለዎ ኢየሱስ ምስ መጸ ሓጎስ ይቀየር ነይሩ Där det fanns sorg och rädsla, så förändras det till glädje. ሞት ኣብ ዘለዎ ኢየሱስ ምስ መጸ ህይወት ይቀየር ነይሩ Där det fanns död, när Jesus kom så förändras det till liv. ሕማም ኣብ ዘለዎ ኢየሱስ ምስ መጸ ጥዕና ይቀየር ነይሩ Där det fanns sjukdom, när Jesus kom så förändrades till helande. ንኹሉ ናይ ጸልማት ስቅያት ህይወቶም ድተቆጻጸሮም ንህይወቶም ትክክለኛ መልስ ነይሩ ኢየሱስ Och Jesus var svaret till alla där som var omringade och fångna av mörkrets fästor. ስለዚህ ከምቲ ንሱ መልስ ብዙሓት ኮይኑ ኣብ ምድሪ ዝተመላለሰ Så som han var lösning till många problem när han vandrade här. መፍትሒ ብዙሓት ኮይኑ ኣብ ምድሪ ዝተመላለሰ Han var nyckel som han vandrade här. ሕጂ ድማ ንዓይን ንዓኹምን ከምቲ ኣነ ዝተለኣኽኩ ኣነ ከዓ ንዓኹም ይለኸኩም ኣለኹ ኢሉና Och nu har han sagt till oss: så som jag var skickad, så har jag skickat er. ስለዚ ሕጂ ኣብ ጸልማት ንድሳቀዩ ብርሃን ኮይና ንናግፎም ኣነ ንስኹምን ኢና Så de som lever i mörkret, deras ljus är vi. Det är vi som hjälper dem komma ut från መፍትሒ det. ኢና ማለት እዩ Så det betyder vi är nycklar. እሲ በቃ ሶሉሽን ናይ ብዙሕ ነገር ኢና ማለት እዩ Vi har lösningen till många problem. ንምንታይ ተይልኩምን በቃ ኩሉ ክፉእ ነገር ካብ ጸልማት ይድመጽ Så om ni frågar mig varför, det är för att allt dåliga kommer från mörkret. ጸልማት ድማ ክሳዕ ብርሃን ዝመጽእ ጥራሕ ይትገዝእ Och mörkret regerar endast tills ljuset kommer. ብርሃን ምስ መጸ ግን ጸልማት ህላውነት ይውቅዕ Men när ljuset kommer så förlorar mörkret sin grepp. ስለዚ ብናይ ጸልማት ህይወቶም ትሳቀ ዘላ ሰባት Så de människorna som plågas av mörkret, ንስኹም ክሳዕ ትኸድዎም እዩ det är endast tills ni kommer fram till dem. ምክንያቱ ብርሃን ኣብ ጸልማት ይፍርህ ኢሉ Och det är för att ljuset lyser upp i mörkret. ጸልማት ግን ክሕዞ ይከኣለን ኢሉ Och mörkret har inte förmågan att fästa det. እዚ ማለት ኣብ ኩሉ ዝተባላሸው ህይወት ንስኹም እንተኣቲኹም ግድንት ጉዳይ ክፍታሕ Så i vilken en position eller omständighet ni kommer i, där det finns mörker, när ni kommer så finns det lösning. ምክንያቱ ብርሃን ሰዓሪ እዩ Och det är för att ljuset är en segrare. ኣብ ውሽጥኹም ሰዓሪ ህይወት ይደለኩም I er inre så har ni ett segert liv. ኣነ መፍትሒ ብዙሓት ኢልኩም እመኑ Börja tro på er själva att ni är en lösning till många problem. መጽሐፍ ቅዱስ ኣብ ማቴዎስ ምዕራፍ 5 I Matteus evangeliet kapitel 5, ካብ ጥቕሲ 14 ከምዚ ይብል
Från vers 14 står det så här. ንስኻትኩም ብርሃን ዓለም ኢኹም ኣብ ከረን ዘላ ከተማ ክትክወል ኣይከኣላን እዩ Det står, ni är världens ljus. En stad som ligger på ett berg kan inte döljas. ሪኹም ብርሃን ኣይሕባእን እዩ Ett ljus kan inte döljas. ብርሃን ኣይሽፈንን እዩ Ett ljus kan inte täckas över. ብርሃን ካብ ርሑቕ ይርአ እዩ Ljuset lyses långt ifrån. ኣብ ከረን ዘላ ከተማ ኣብ በሪኽ ድወፀት ከተማ እያ En stad som ligger på berg, det är en som syns överallt. ንኩሉ ትረአ ከተማ እያ Och den syns från alla olika håll. ንስኹም ብርሃን ስለ ዝኾንኩም Eftersom ni är ljus, ዝረአ ni syns, ዝተኸለዐ ni är upplysta, ጽቡቕ ni är vackra. ህይወት ኣለኩም Ett vackert liv. ዓወት ናትኩም እዩ Och seger är ert. ፍርያማ ህይወት ናትኩም እዩ Framgångsliv är ert. ምድማዕ ምስላጥ ናትኩም እዩ Att lyckas, att ha framgång tillhör er. ምኽንያቱ ብርሃን ኢኹም Och det är för att ni är ljus. ቀፂሉ ከምዚ ኢሉ Och sen fortsätter den. መብራህቲ ኣብ ቤት ንዘሎ ኩሉ ከብርህ ኣብ ቀዋሚ ቀንዴል ክሰቕልዎ እምበር ኣብ ትሕቲ ከፈር ከንብርዎ ኣይብርሁን እዮም ከምኡ ከዓ ነቲ ጽቡቕ ግብርኹም ርኦም ኣብ ሰማይ ንዘሎ ኣቦኹም ምእንቲ ከመስግንዎ ብርሃንኩም ኣብ ቅድሚ ሰብ ይብራህ Så från vers 15 till 16 står det. Och man tänder inte ett ljus och sätter det under käppan, utan man sätter det på hållaren så att det lyser för alla i huset. På samma sätt ska ert ljus lysa för människorna, så att de ser era goda gärningar och prisar er far i himlen. ሪኹም ብርሃን ዝበርህ ብታሕቲ ንኽትሓብኦ ኣይኮነን ብርሃን ዝበርህ ንኹሉ ንኸብርህ ኣብ ንኹሉ ዘብርህሉ ስፍራ ንኸተቐምጦ እዩ Så varför man tänder ett ljus, det är inte för att lägga det under någonting så att det göms. Det är för att man sätter det framför alla så att det lyser upp allt runt omkring. ስለዚ እስኹም ድማ ንርእስኹም ዘይኮነስ ንኸባቢኹም ንኸተብርሁ ይሲ ንዕሩኽትኹም ንኸተብርሁ ንቤተሰብኩም ንኸተብርሁ ንሃገርኩም ንኸተብርሁ ንዓለም ንኸተብርሁ ኢኹም ተጸውዒኩም Och ni har blivit kallade till att vara ljus i er familj, bland era vänner, till er stad, till er land, till er värld. Det är därför ni finns. ብርሃን ንገዛእ ርእሱ ይኮነ እንደብረኩ Ljuset lyser inte upp för sig själv. ካብ ገዛእ ርእሱ ሓሊፉ ንኸባቢ ይደብርህ Den går utöver sig själv och lyser upp för alla runt omkring. ዳስ ዋይ ክርስቲያናት ንኻልኦት ምንባር ኢና ንፈቱ Det är därför vi kristna älskar att leva för andra. ንምንታይ ተተባሃለስ ብብርሃንና መታን ባህ ክብሎ Och det är för att de ska vara lyckliga av det ljuset vi kommer fram med. ንዮሃንስ ንሱ ዝነድድ ጥዋፍ ነይሩ ኢልዎ Till Johannes sa han ett ljus som var tänd. ብናቱ ብርሃን ድማ ንቑሩ ግዜ ባህ ክብለኩም ደልየኹም ኢሉ Och med det, Herren säger, jag var glad att ljuset skulle lysa för er för en kort stund. በኻልእ ኣዘራርባ ንሕና ብምብርሃና ከባቢና ባህ ይብሎም እዩ Så med andra ord, när vi lyser upp, när vi är ljuset, så blir många lyckliga och glada över det. ንስኹም ሓጎስ ብዙሓት ኢኹም Ni är glädje för många personer. ብርሃንኩም ይብራህ Låt er ljus lysa upp. ብብርሃንኩም ብዙሓት ይጠቀሙ Låt många använda sig av era ljus. ብብርሃንኩም ብዙሓት ብርሃን ይርአዩ Låt många se ljuset genom er. ንስኹም መፍትሒ ኢኹም Ni är nycklar. መልሲ ኢኹም Ni är lösningen. in Jesus name I Jesu namn. amen Amen.